Hei, hva heter du? Stefan. Hva er din spesialitet? Svarer på rett spørsmål når kunder ringer. Det er ok. Hvor lenge har du holdt på med motorcykler? Ja, sen 60 års ålder ungefär. Och varför ska kunderna komma till just dig? Som jag sa förut, jag har alla rätt svar. Det är så alltså. Vad ska det bli när du blir stor? Det har inte bestämt än, det är många år dit. Tack så mycket.